På tionde plats, det är Juba. På nionde plats, Jim Nyström, Stilla Dunk. På åttonde plats, Liam Rush. På sjunde plats, Demetrius Brown. På sjätte plats, Isaac Kanade. Get out of here! Och femte plats, No Look Pass, Rudy Mamba. Och fjärde plats, Neil Mortland tar sats i förhållande sedan jordklotet och dunkar hem bollen. På tredje plats, FF-basset Johan Jansson. Den går in! Ja, ja, ja! Johan Jansson från halva banan. 0,7 sekunder, så falla upp hår på det förut. Ja, det har man. Och Sundsvall. Och andra plats, en ryckte man bakåt allihop. Och på första platsen i månaden i svenska basketliga jämtas Isaac Konare. Oh, vilken dunk!